Sändningen presenteras av Då hälsas ni varmt välkomna in hit till Fyrishov i Uppsala som ikväll huserar en match i den svenska basketligan på herrsidan. Vi väntar på match mellan Uppsala som här ikväll gästas av Borås. Ett Uppsala som ju är hopplöst sist i den svenska basketligan gästas här ikväll alltså av ett desto mer formstarkt, harmoniskt och välmående Borås som slåss i den absoluta tabelltoppen och kommer hit med fyra raka segrar. Dessutom här har ni läget från den senaste tiden. Borås spelade ju tidigare veckan i måndags en match som slutade lyckligt. Det blev seger där, så det har ju varit en del matcher här i veckan. Och tre av dessa här ikväll, Södertälje, Nässjö och Vätterbygden Luleå står på menyn också. Borås i god form, faktiskt vunnit 11 av de 12 senaste matcherna och vill ju förstås så bra som möjligt positionera sig inför kommande SM-slutspel. Uppsala säsong, ett desto mer sorgligt kapitel. Endast en seger på 28 försök. Och å andra sidan har de ju absolut allt att vinna i de matcherna som är kvar, och de som ska försöka göra det ikväll är dessa. Vi kan notera, glädjande för Uppsala, att amerikanska duon Dante Williams och Brian Bridgeforth är tillbaka i spel efter skador som de har dragits med sedan borta matchen mot Umeå för en tid sedan. Och efter årsskiftet här så har ju ett för Uppsala publiken välbekant ansikte gjort comeback i det röda linnet, nämligen nummer 11, Odin Lindell, 28-åringen. Han är ju användbar som både forward och center, har gjort 6 matcher för detta Uppsala som han ju lämnade under uppmärksammade former 2016. I senaste matchen mot Nässjö, då spelade han faktiskt hela matchen, 40 minuter alltså. Noterades för 15 poäng och rev ner så mycket som 11 returer. Han kommer ju förstås bli nyttig med sin erfarenhet nu när Uppsala ska ta den här säsongen i land. Tuff uppgift i form av Borås som kommer hit med samma lag som senast. Saknas gör fortfarande Daniel Turesson som dras med diskbrak, och det återstår att se om det kan bli något mer spel för Turesson den här Borås-säsongen. En hel del intressanta spelare, en av dessa som jag ofta kommer på tal när det gäller detta Borås, det är ju amerikanske garden som gör sin andra säsong i den svenska basketligan och Borås, Nimrod Hilliard. Han blir ju en stor och konkret nyckel för att detta Borås på största allvar ska utmana om SM-guldet längre fram. En riktig MVP-kandidat, hade ju en klar del i att Borås till sist lyckades vinna sin senaste match, 91-84 till slut, även om det var 9 poängs underläge faktiskt efter den första halvleken i hemmamötet med Umeå. Nummer 4 i Borås alltså, Nimrod Hilliard, är Borås främste assistmakare den här säsongen. Snittar 6,57 assist per match för att vara exakt. Alldeles strax dags att sätta bollen i spel, och här har ni kvällens domartrio som ska se an den här matchen i Fyrishov som ju är Uppsalas nygamla arena. De har ju spenderat de 2 senaste säsongerna i IFU Arena, nybygget här i Uppsala. Men nu är det Fyrishov som gäller igen alltså. Nenne Hilliard kommer inleda för Borås förstås. Får dessutom sällskap av Marcus Tyus, Michael Moore, mycket vass amerikansk trio. Dessutom Fredrik Andersson, lagkaptenen och trotjänaren. Axel Nordström, nummer 1 i linje nummer 1, är ju Uppsalas hjärta och själ. Bäste poängplockare, bästa assistmakare och returtagare. Det är han som ska ta hand om det här uppkastet. Känner er mycket varmt välkomna till kvällens match här då i Fyrishov och den svenska basketligan, där tabelljumman Uppsala gästas av tredjeplacerade Borås. Brian Fitzpatrick ska vi också nämna, startar för Borås som ju lyckats riktigt bra med sina importer den här säsongen. De fick ju dessutom behålla Nende Hilliard till den här säsongen. Ett första
Scott försöker faktiskt nära att resultera. Dante Williams istället Fredrik Andersson för hemmalaget, eller förlåt mig, bortalaget. Det är Borås som är på besök i Uppsala och ingenting annat. Nathan David. Och ännu en miss. Vad hittar då Borås på? Alltså vunnit 11 av sina 12 senaste matcher och är förstås stor favorit i den här matchen. Stark returtagning från Borås håll och Fitzpatrick. Kommer Hilliard och då kommer kvällens två första poäng. Notorisk poängspelare Denny Hilliard som alltså gör sin andra säsong i Boråslinnet. En riktig attraktion. Tre poängsförsök i Uppsala som resulterar. Nathan David som ju var tongivande minst sagt i Uppsala senaste match. 7 poäng svarade han för då, men någon seger blev det ju inte för det. 77-87 här i söndags då Nässjö kom på besök. Seger för Nässjö då alltså. Två poängsförsök resulterar inte från Williams. Hilliard testar från distans. Returen fångas till sist upp av gästerna. När det gäller returtagningen så är det en av importspelarna till den här säsongen, forwarden Michael Moore, som är starkast i returtagningen. Driver ner drygt 6 returer i snitt per match. Axel Nordström ligger på 3,75. Och det är just Axel Nordström som ådrar sig kvällens första foul och det kommer att bli straffkast för nämnde Moore. Svarade för 15 poäng i Borås senaste match hemma mot Umeå. Där kliver han upp på sin första den här kvällen i alla fall. Det är alltså 2 straffkast där han alltså har avverkat det första här. Faktiskt 3 straffkast. Jag ber om ursäkt för förvirringen. Och amerikanen är klinisk. 3 poäng via straffkast för Moore alltså. Tre poäng försök från Uppsala istället och det resulterar. Nathan David igen. Driver fram i tidigt skede i handlingen och lastat i 6 poäng via 2 stycken 3 poängar alltså. Och Borås ska alltså ha 5 poäng och ingenting annat. Där ser ni det. Uppsala i rött alltså. Axel Nordström. Mycket kretsar ju kring honom. Kanske lite för mycket för att Uppsala som lag betraktat ska må bra. Nordström vill ha en foul med sig. Istället växlar Borås tempo. Fredrik Andersson för 3 poäng och den sitter. Trotjänaren Fredrik Andersson siktar mycket väl. Ja, Borås är generellt sett ett riktigt high scoring team. I 13 matcher så här långt av totalt 28 har de passerat 100 poäng framåt. Mycket offensiv sprängkraft, inte minst i kraft av amerikanerna, som Marcus Tyus här gör ju det där alldeles perfekt får man väl ändå säga. Det resulterar i alla fall i 2 poäng. Och sen en Borås foul, den första i matchen. Den drabbar Michael Moore. Det är lite vila för Axel Nordström, välbehövlig sådan. Han spelade ju hela matchen mot Nässjö senast, det vill säga 40 minuter. Ersätts nu av Nemanja Jovanovic.
Ny foul och det är Moore igen som för allt i världen inte kan begripa det. Andra foulen på kort tid för Michael Moore som vidare också hinkat i 3 poäng. Då väljer borta coachen Henrik Svensson att vila Moore, som alltså i tidigt skede dragit på sig 2 fouls här. Spel istället för Simon Gunnarsson, nummer 11 i Borås, som finns inside nu i duell med nyligen inkomne Jovanovic. Jovanovic inside till 2 poäng sånär för Odin Lindell som vi pratade om inför matchen. Istället Marcus Tyus, en annan lyckad importspelare för Borås. Det är en foul där också. Som drabbade William Eriksson Hansson. Dessutom 2 poäng för Tyus. Borås har skaffat sig ett litet grepp här. Dante Williams testar från distans. Ger resultat. Dante Williams tillbaka efter en tids skada från var och viktigt för Uppsala. Inte minst rotationsmässigt sett. Uppsala har ju fått slitit hårt på 2 spelare den här säsongen. Tyus i farten igen. Hittar ut bra till Simon Gunnarsson som dock inte har någon lycka i sin ambition om att träffa korgen. David som har skjutit bra utifrån så här långt. Jovanovic. Eriksson Hansson. David igen lyfter bollen för 2 poäng. Det uttagningen går i Borås favör. Fredrik Andersson Hilliard som ju kan skjuta från distans också. Ringkant ut men Andersson tar hand om returen. Brian Fitzpatrick. Hilliard. Tiden blir lite knapp. Inside försök Simon Gunnarsson. Returen tas ner av Odin Lindell. Jovanovic. Dante Williams i guardrollen här. Så William Eriksson Hansson attackerar korgen på ett förtjänstfullt sätt och sedan är Odin Lindell där och skeppar i sina 2 första poäng för kvällen. Lindell som har sett comeback i Uppsala under den här mycket motiga säsongen. Tyus i farten igen och det ger 2 poäng. Tyus snittar ju 20 poäng per match. Då kommer en timeout från hemmalaget Uppsala efter det där. Marcus Tyus har ju endast Luleås Corban Collins före sig vad gäller poängsnittet. Nibro Hilliard är för övrigt på 3:e plats där, så det finns kort och gott mycket offensiv sprängkraft i detta Borås den här säsongen som det ju i regel gör. Det har ju detta Uppsala bittert fått erfara. Timeout från Zlatan Hatziresic som ju klivit in som head coach. Jens Tillman, den så välmeriterade, fick ju lämna klubben redan i mitten av november månad. I det skedet stod ju Uppsala, de stod noterade för, ska jag säga, 12 förluster på 13 matcher. Det har ju i sanningens namn rent resultatmässigt sett inte blivit speciellt mycket bättre sedan dess. Uppsala hopplöst sist, alltjämt. En seger på 28 försök. Matchen som nu gjort det gyllene undantaget så här långt, det var ju från den 6:e omgången, 16 oktober. Lyckades ju faktiskt detta Uppsala just där på hemmaplan. Det segrar Näckå med 91-78. Axel Nordström där med nummer 1 på ryggen gjorde 24 poäng då och är nu tillbaka i spel. Det byts en del spelare då i de båda lagen. Marcus Tyus poängbäst så här långt hos gästerna med 7 poäng gjorda.
Peter Williams över till Axel Nordström. Nordström tar sig inside, går en hård duell med Simon Gunnarsson. Nordström gör det där bra. Och han lyckas faktiskt hålla bollen i spel med viss möda. John India har bland annat kommit in i spel för Uppsala, nummer 3. Nu foul också. Den här gången för Marcus Tyus, hans första foul i matchen. Om ni hörde matchpicken där, 3 stycken straffkast för Uppsala-amerikanen Dante Williams. Det är problem med att förvalta den första. Dante Williams är ju, har ju gått om rutin vad gäller Europaspel. Spelat i bland annat Cypern och Ukraina för 1987. Det är 3, Dante Williams. Vilket gör att hemmalaget knaprar in på tabelltriorna från Borås. Marcus Tyus får utrymme, då brukar det i regel bli farligt. Returtagningen hamnar till sist hos hemmalagets Axel Nordström. Nordström attackerar korgen i på sedvanligt maner. Och hur gick det för unge Robert Bolander? Gör sig illa i en situation som inträffade utanför bild och Robert Bolander alltså. Matchade sparsamt i Uppsala senaste matchen mot Nässjö. Jag hoppas för Robert och Uppsalas del att han ska kunna komma tillbaka här lite senare under kvällen. Det är lite vila för Borås toppguard, Nimrod Hilliard. Borås har ju ett brett spelarmaterial att arbeta med. 20 segrar så här långt för detta Borås. Dessutom en foul utdelad, fortsatt boll för Borås alltså. Gutenius har kommit in i spel, en nyttig rutinerad spelare. Vet vad man får av honom. Lyftning igen mot Gutenius, har Jovanovic mot sig. Gutenius, vad hittar han på den här gången? Han försöker hitta korgen på egen hand, lyckas inte med det. Sidan än en gång, 2-poängsförsök, ringkant ut och retur. Bra krigat av hemmalagets Nemanja Jovanovic, vinner den där duellen. Då kan ju faktiskt Uppsala gå upp i ledning här om detta förvaltas väl. Dante Williams, förstås spelsugen efter en liten skadeperiod. Axel Nordström, ganska så utgrupperat aggressivt försvarsspel här från gästerna. David har skjutit bra utifrån. Det kommer en foul på Gutenius. Den första i matchen. William Gutenius alltså, nyförvärv inför den här säsongen. Har ju ett basketligan förflutet i såväl Sundsvall som Nässjö, så han vet ju vad det här handlar om. Straffkast ska det bli. Nathan David, nyförvärvet från Umeå. Den domnade där. Fler försök att vänta. En poäng på David. Poängbäst alltjämt i hemmalaget. Speltid här för unge Ludvig Johansson. Garden nummer 1 på ryggen. Ja, en liten chanspassning. En Boråshåll som inte bär frukt. Istället bollen till Uppsala som ju så här långt håller jämna steg med guldutmanaren från Borås. Men frågan är ju om Uppsala kan hålla en hel match. De har ju haft påtagliga problem med att göra det säsongen igenom. India, instick till Jovanovic som tar kampen under korgen. En kamp som i slutändan slutar med att Borås vinner bollen och kan gå till motattack. Tyus lyfter mot Gutenius som är stark under korgen. Han faulas. Och det är två godkända poäng dessutom. Som inte det här vore nog så
så ådrar sig Uppsala en foul. John Imbia drabbas av den, hans första i den här matchen. Bonuskast då för välväxte Gutenius. Så han bommar. Spel med små marginaler, men Axel Nordström kan fånga bollen. Tre poängs försök som resulterar. William Eriksson Hansson gör på det där viset. Nej, vi fick inte se hur den här fick för det. Där fick ni trepoängaren signerad William Eriksson Hansson, nyförvärv från BG Luleå i basketettan inför den här säsongen. Ja, det ska bli straffkast som synes för Borås, och närmare bestämt ungtuppen Ludvig Johansson efter lagfoul. Johansson hinkar i det första skottförsöket, och så även det andra. Axel Nordström sätter fart. David in i tvåpoängsområdet. Lobbar i. Två nya poäng. Lagen följs åt. Slutminut nu. Första korten i Fyrishov. Gutenius för två poäng. Ringkant ut. Returen tar som hand av Simon Gunnarsson. Gutenius igen. Och Hillard tillbaka i spel. David, skicklig point guard. Ute för tre poäng. Tre poäng får han inte med sig den gången. William Eriksson Hansson satt ju nyligen dit en trepoängare. Ser gärna att hans Uppsala får det sista anfallet innan vi tar en liten paus. Eriksson Hansson mot en väsentligt mycket mer storväxt i Gutenius. Det hela mynnar ut i William Gutenius andra foul. Det kommer bli straffkast för William Eriksson Hansson, som svarade för 11 poäng i mötet med Nässjö senast. Bättre andra gången. 4 poäng gjorda då hittills för Uppsala-garden William Eriksson Hansson. Sista anfallet går högst sannolikt i alla fall till Borås i svart. Nimrod Hilliard driver upp bollen. Ja, nu måste någonting hända. Hilliard söker han ett eget avslut. Ja, han lyckas ju trockla sig fram och visa prov på kvaliteterna, även om han möjligtvis fick lite ont i den situationen. Men han belönades med 2 poäng i alla fall. Och första fjärdedelen av den här fredagstillställningen i Fyrishov är då alltså avverkad mellan båda dessa lag. Det skiljer ju 38 poäng mellan trean Borås och jumbon Uppsala. Det är två lag som lever i vitt skilda världar just nu. Där offensivt mycket potenta Borås jagar ett så bra utgångsläge som möjligt inför SM-slutspelet. Det är Södertälje som toppar ligan. 44 inspelade poäng. Södertälje har ju dessutom en match mindre spelad än tvåan Norrköping på 42 och trean Borås på 40. Ja, det är något av ett getingbo. Det yttersta toppskiktet av ligan den här säsongen på här sidan. Luleå, tabellfyran på 40, även de likt Borås. Luleå har en match mindre spelad där. Och Luleå spelar ju ikväll på bortaplan mot Vätterbygd. Ni kommer förstås lite senare här under kvällen få ta del av resultaten i matcherna. 21 lika alltså efter den första perioden. Poängbäst när det gäller hemmalaget. Nathan David på 9 poäng. 2 returer har han också noterats för. Marcus Tajus, kanske inte helt oväntat den som har varit mest framgångsrik poängmässigt sett för bortalaget, så har han 7 poäng står han på. Dessutom 5 returer. Han har
nytta på flera sätt. Nivån Hilliard, som så många gånger tidigare den här säsongen, assist starkast i Borås, i alla fall efter första 10 i just den här matchen, på 3 assist. Axel Nordström i hemmalaget på 2 assist. Så där har ni lite siffror. Ja, ni kan ju få mer när det gäller tvåpoängsskyttet från den första kvarten. 18% för Uppsala blott, att jämföra med 41 för Borås. Uppsala har ju dock nyttjat sina trepoängsförsök väsentligt bättre, 4 av 6, vilket ju ger en procent på 66, att jämföra med 25% blott för Borås, som har testat trepoängslyckan 8 gånger så här långt, men endast i 2 av fallen har det lyckats. Andra kvarten igång, svartklädda Borås med första anfallet. Jakob Sigurdarsson får speltid. Det är mycket vass skytt. Det är han så nära på väg att visa där. Gutenius ådrar sig sin tredje foul, och det får ju kanske betecknas som en relativ foulnöd. Och coach Henrik Svensson tar sitt snack med Gutenius, väljer att ta Gutenius åt sidan, och det kan väl vara klokt när han redan står på 3 fouls endast 15 sekunder in då i den andra kvarten. Hittar Jovanovic, men han faulas i skottögonblicket. Det är ju en mycket fin framspelning här av David, även om Sigurdarsson tappade lite position där för gästerna. Det har blivit en del foul så här långt för Borås. Känns det som att de har några växlar till att lägga i. Jovanovic med straffkast. Bommar det första, men han får ju en ny chans. Ja, ingen lycka alls för Jovanovic där. Sista poäng. Då ser vi lite farligt här. Simon Gunnarsson, bra intensitet i Uppsalas försvarsspel. Fina kroppsfinter från Hilliard som lyfter för 2 poäng. Och det blir också 2 poäng. Hilliard levererar i vanlig ordning. Den här gången på bortaplan mot Tabelljum och Uppsala. David söker en trea och han får den. David gör så här. Hans tredje trepoängare ikväll. Insam. En teknisk foul hittar domare Rickard Eriksson. Och den drabbade väl kort och gott hemmacoachen Zlatan Hadziresic. Och då säger ju regelboken att motståndarlaget, i det här fallet Borås, tilldöms straffkast. Isländske veteranen Jakob Sigurdarsson mycket bekväm i de här situationerna. Jovanovic på vila. Ryan Richforth, amerikanen, tillbaka spel efter skada. In i spel, Richforth, 208 cm lång, användbar på flera positioner. Hilliard och Richforth har en fin start. Han blockar försöket från landsmannen Hilliard i den här situationen. Fortsatt boll för Borås dock. Och så Fitzpatrick krigar i sina 2 första poäng för kvällen. Ja, Borås visar prov på sitt goda truppdjup. 8 olika spelare har levererat poäng så här långt. De har ju 11 spelare med till den här matchen, precis som i segermatchen mot Umeå senast. Ante Williams som gjorde en bra första kvarter, och han får faktiskt i 2 poäng. Det är dessutom en foul.
var det som ådrog sig den där faulen, hans första i matchen. Den enda som är lite illa ute faulmässigt sett är ju hans lagkamrat William Gutenius som redan står bokförd för 3 fouls. Lika läge alltså. Hilliard, Fitzpatrick och Sigurdarsson och kringkant ut och returtagningen tillskriver vi hemmalagets William Eriksson Hansson. Axel Nordström går en rejäl dust med Michael Moore och Nordström chippar sån här i 2 poäng och tar hand om returen 1 gånger, 2 gånger och Bridgeford får till sist dit den. Mycket förtjänst, fullt jobb i vanlig ordning av Uppsalas nyckelspelare nummer uno, Axel Nordström. Sigurdarsson skjuter för glatta livet. Nordström levererar i returtagningen också. Han är Uppsalas främsta returtagare. Bridgeforth och 2 poäng. Han har hittat varandra bra. Timeout kommer som ett brev på posten från Boråscoachen Henrik Svensson. Bridgeforth började ju med en fin defensiv block det första han gjorde och visar att han kan vara bidragande i anfallsspelet också. 4 poäng på kort tid. Henrik Svensson coachar i Borås även den här säsongen. Återstår att se hur pass långt han kan ta detta Borås som ju fick ge vika i semifinal förra säsongen. Ja, förra säsongen då rök ju detta Borås redan i kvartsfinal mot ett visst Uppsala som kunde ta hem den serien med 3-1 i matcher. Ja, den här Uppsala säsongen är väl i någon mån en smärtsam påminnelse om hur snabbt det kan gå i elitidrott. De missade ju slutspel förra säsongen, men dessförinnan i omvänd kronologisk ordning då, om ni hänger med. Semifinal, kvartsfinal, final, semifinal, semifinal, kvartsfinal, kvartsfinal, semifinal. Om ni hör, Uppsala är ju en tidigare guldutmanare och ett gjutet inslag i SM-slutspel, men nu är alltså verkligheten en helt annan. Men så här långt har de stått upp mycket bra mot topplaget Borås. Som synes ledning med 4 poäng för de rödvitklädda. Hilliard inside, 2 poängs försök som blir till en fullfjädrad 2 poäng. 8 poäng på Hilliard, Boråsgarden. Dante Williams, nu när vi närmar oss halva matchen. Eller halva andra korten ska ju förstås säga. Bridgeforth, han får i 6 poäng. Han har fått en riktig pangstart på den här matchen. Han lirade ju hela första korten, men nu har han släppts in i het luften. Fitzpatrick med mycket utrymme och kan ta chansen. Amerikanskt samarbete. Hilliard svarade ju för framspelningen i den situationen. Och svarade Uppsala med Axel Nordström och så Bridgeforth och den rullar i till slut. Bridgeforth och Nordström har hittat ett mycket fruktsamt samarbete här i andra korten. Fredrik Andersson istället Williams och Uppsala som lämnar över till Nordström. David hamnar lite ur rytt. Kändes som en Bridgeforth. Han är inne i zonen nu. Han har klivit upp på 10 poäng på ett 2-tal minuter. Amerikanen. Det skrevs ju som ung lovande som kan springa golvet i transition på ett bra sätt när han anslöt sig till Uppsala. Så här långt har han visat upp sig på sin från sin bästa sida. Hilliard lobbar i 2 nya poäng. Borås får alltså jaga i underläge. Talande stund i alla fall. Thank you.
Bridgeforth igen, och han gör det mesta rätt just nu. Axel Nordström släpper bollen i exakt rätt ögonblick och Bridgeforth kraschar korgen och får nya hemmapoäng. Hemmapubliken trivs, den hårt prövade Uppsala-publiken. Kommer istället en replik från Borås returkung Michael Moore. Fjärde mötet mellan de här lagen den här säsongen. Borås har vunnit de tre tidigare. Nordström för 2 poäng. Nordström får också 2 poäng. Det är faktiskt hans 2 första för kvällen. Han har ju klivit fram som en nyttig framspelare och inte minst returtagare så här långt. Fitzpatrick sköt en 3 ganska så nyligen och nu skjuter han en till. Ryan Fitzpatrick, nyförvärvet, som ju hade det tufft förra säsongen. En skada ställde till det då. Den här amerikanen Fitzpatrick. Axel Nordström mot Moore. Nordström ser till så att Moore drar på sig sin 3:e foul. Det är han och William Gutenius som står på 3 fouls vad gäller Borås. Straffkast då för Uppsalas MVP kan man ju med fog kalla honom, Axel Nordström. Simon Gunnarsson och Marcus Tajus in i spel igen då för Borås. Straffkast, Axel Nordström. Det är poäng gjorda då för Nordström. Sju returer, 5 assist och nu dessutom 4 poäng från Axel Nordström. Tajus till Fitzpatrick, Tajus till Hilliard. Ja. Mycket kring Borås anfallsspel kretsar ju kring de herrarna. Fredrik Anders, eller förlåt, Simon Gunnarsson är där, men också ett inspirerat Uppsala försvar som Uppsala har ju precis allt att vinna den här matchen och alla de återstående. Odin Lindell in i spel igen. Dante Williams vrider och vänder. Vad hittar han på den här gången då? Bridgeforth söker Lindell. Men ja, blev det lite missförstånd. Bridgeforth som ju spelat riktigt inspirerat och bra här sedan han kom in tidigt i den andra kvarten. Redan uppe på 12 poäng. Ja då, den sitter. Riktigt för Borås som ju tagit den här matchens enda timeout. Höll jag på att säga. De har ju tagit en vardera. Marcus Tajus uppe på 10 poäng i vilket fall som helst. Jämnt skägg så här långt mellan botten och toppen. Vi ser ju så. David har för biten. Nathan David alltså. Visat vad han går för. Han står placerad bakom 3-poängslinjen och det gör ju även Brian Fitzpatrick här. Den här gången resulterar det inte. Byte att vänta. Bridgeforth ut. Efter en mycket kort vila så kommer Uppsalas kulturbärare Axel Nordström in i spel. Då kan man få se 2 poäng från gästerna Simon Gunnarsson. Fin bredd i detta Borås. Nästan alla spelare har noterat 2 poäng så här långt. Axel Nordström svarar med 2 poäng. Dessutom en foul. Samma med att han avslutade. Det blir ju förstås straffkast. Kast. Axel Nordström har varit en av förgrundsfigurerna här under den andra kvarten. 21 lika efter den första kvarten. Ett minigrepp för hemmalaget som kan krympa om den där trean hade gått i. Starkt uttag med Fredrik Andersson och 2 poäng.
Turtagning, 3 poäng. Ja, det där missar han väl knappast, men det gjorde han. Uppsalas Odin Lindell och vänder istället Gunnarsson spelet. En vilken stil! Och då blir det förstås 2 enkla poäng för Nathan David. Effektivt avväpnar en i situationen något övermodig Simon Gunnarsson. Det är många spelare i Uppsala som visar upp sig från sina bättre sidor här ikväll. Inte minst David, nyförvärvet från Umeå inför den här säsongen. Ja, det blev en foul. Williams tror jag bestämt att det blev. Snygg överlämning från Hilliard. Fitzpatrick med ett mindre lyckat skottförsök. Ja, slutminut då. Andra korten här i Fyrishov Uppsala. Så tabelljumbon Uppsala med 27 förluster på 28 matcher. Och in i pausvilan med ledning. Den ledde faktiskt efter första halvan i sin senaste match, men det räckte inte hela vägen. Axel Nordström får han i den där bollen, svaret är nej. Fitzpatrick får han returen efter mycket om och men. Och en foul på Williams. Och ett hemmalagets amerikan har svårt att förstå. En osportslig foul. Det ger Borås 2 stycken straffkast för den Nimrod Hilliard. Han står på 10 poäng inför de här 2 kasten. Nu står han då förstås på 11. Sex assist har han så här långt. I linje med hans snitt per match. Så man kan höja det snittet något efter kvällen här i Uppsala. Dryga halvminuten kvar. Borås med vad som skulle kunna bli det sista anfallet innan den längre pausvilan tar timeout här i coach Henrik Svenssons regi. Hittar på här i slutskedet av den andra korten. Ryan Fitzpatrick, Fredrik Andersson, Marcus Tyus, Jakob Sigurdarsson, Inon Hilliard. Det är kvintetten som får förtroendet för gästerna i alla fall. Vi ska ta den här första halvleken i land. Dags att spela igen efter Borås andra timeout i den här matchen. Borås har det inte fått att funka 100% i alla fall. Kommer foul på Timor Johansson som har släppts in i spel här på senare tid. Garden i Uppsala. Foul på Nimrod Hilliard och det trivs förstås publiken i Fyrishov. Och nu är det ordentligt irriterat. Borås amerikanske guard vill för allt i världen inte släppa den där bollen. Situationen som är upprinnelsen till det hela, det är ju detta. Samtidigt som det kommer en taktisk hemma-timeout från Uppsala. Uppsala som får vad som skulle kunna vara det sista anfallet innan den längre pausvilan. Ska Uppsala kunna åstadkomma en praktskräll i det här läget? Det är ju ett
formstark Borås som kommer på besök med 4 raka segrar i ryggen, och sett ett lite större perspektiv så har ju Henrik Svenssons manskap vunnit 11 av sina 12 senaste ligamatcher. Se vad Uppsala hittar på här, om inte hon nämnt det tidigare, eller om jag rättare sagt inte nämnt det tidigare, så saknar man ju Manos Nakos och Oskar Granat som båda dras med skador. Men det blir ju lite plus minus noll eftersom USA-duon Brian Bridgeforth och Dante Williams är disponibla igen efter att de dragits med skador. Då är vi igång igen. Sista anfallet i andra kvarten. Det finns ju en hel del som talar för att så blir fallet i alla fall. Axel Nordström inväntar rätt läge. Det blir något sådant. Eriksson Hansson tar sig inside. Och Nordström avslutar på absolut bästa sätt. Och vi kan konstatera att Uppsala går till påsvila. 4 poängs ledning. Det där var väl någonstans ett skolboksexempel på hur man ska avsluta det hela med ett sista anfall. Starkt samarbete mellan William Eriksson Hansson, assistläggaren, och avslutaren som heter Axel Nordström. Borås, topplaget. Och en full potentiell guldutmanare framöver. Har en del att fundera på här i Fyrishov, där en av kvällens ligamatcher spelas när det gäller herrbasketen. Det är dessutom matcher mellan Södertälje Nässjö och Vätterbygden Luleå. Vi återkommer lite senare med resultaten dessa. Nu tar vi en liten paus, hörrni, från Fyrishov. Uppsala, bottenlaget, leder över topplaget Borås 51-47, halvvägs. Vi är snart tillbaka. Sändningen presenteras av
Sändningen presenteras av Varmt välkomna tillbaka ska ni känna er till Fyrishov där det spelas match i herrarnas basketliga. Det är faktiskt på det viset att hopplösa tabellen mot Uppsala med 27 förluster på 28 matcher är i ledning på hemmaplan mot Borås 51-47 efter matchens första 20 minuter. 20 minuter ytterligare återstår ju. Och väntan på att vi ska fortsätta med den andra halvan här i Fyrishov så kan vi ju titta till läget i kvällens två andra matcher, de två som står längst ner kort och gott. Och vi kan konstatera att det är planenlig ledning i alla fall för ligaledaren Södertälje som har gasat ifrån och har 17 poäng till godo på Nässjö inför den andra halvleken. Nässjö lyckades ju faktiskt storskrälla vid ett tillfälle tidigare när säsongen vann dem mot Södertälje i Södertälje, men som det ser ut just nu så och revansch för det där. Ledning desto mer otippat sådan för nykomlingarna Vätterbygden som leder på hemmaplan mot en annan guldkandidat för Luleå. Borås får ju också betecknas som en guldkandidat på besök här alltså i Uppsala, men i underläge. Borås har varit 50% vad gäller tvåpoängsskjutet så här de kan konstateras. 12 av 24 försök har resulterat. 1 av 3 trepoängsskott har i snitt gått i för borta laget under första 20 minuterna, 33% alltså. Uppsala också 50% när det gäller tvåpoängsskyttet och på 66% när det gäller trepoängsskyttet. Så där har ni lite siffror från den första halvleken. Nu har vi strax dags för den andra. William Eriksson Hansson i rödklädda Uppsala sätter igång den andra halvleken och det är alltså Uppsala som är i ledningen. Men det har ju varit ett av många bekymmer för Uppsala-laget den här säsongen att förvalta de ledningar de ändå haft. Att kort och gott hålla en hel match har varit lite för tunt. Borås har ju en stark bredd att arbeta med. Vi får se om den kan betala av sig i längden. Borås kan vända spelet, det första som händer här. Michael Moore söker en trea och han får den. Michael Moore ger Borås ytterligare energi då han sänker den här trepoängaren. Borås främsta returtagare är han också den här säsongen, Michael Moore. Dante Williams, en annan amerikan, söker tvåan. Returen tar som hand av Borås Fredrik Andersson. Moore, ja då, han sätter en trea till. Ja, varför inte? Michael Moore. 11 poäng står han på i talande stund. Axel Nordström, en av den andra korten, så absolut bästa spelare. David med en 2-poängare. David poängbäst i Uppsala den här matchen. Stil, Axel Nordström in i tvåpoängsområdet, väntar in lagkamrater. Släpper över till William Eriksson Hansson, Nordström igen. Ja, lite miss i kommunikationen mellan Nordström och Lindell och då drar istället Nordström på sig sin andra foul för kvällen. Fjärde matchen mellan de här båda lagen sedan den här ligasäsongen drog igång. Första matchen, det var ju faktiskt Borås Uppsalas premiär. Borås vann på hemmaplan 113-83. Snarlika siffror i mötet i Fyrishov här. 113-84 blev det då till Borås och samma differens som senaste matchen i Boråshallen 101-84 i hemmaförvar. Så övertag Borås. Förbereds det för i Uppsala. Ja, det skulle genomföras. Brian Breedforth som levererade starkt under den andra kvarten med bland annat 12 poäng.
Hade också en fin block det första han gjorde då Hilliard försökte sänka en tvåa. Borås, eller rättare sagt Uppsala, jagar nya poäng. Får inte någonting med sig där. Marcus Tajus trär in den. Får tillbaks den. Och så Brian Fitzpatrick med trepoängsskytte. Det är den så kallad airball. Men han stördes ju av hemmaspelare också, ska sägas. Odin Lindell gör en liten skottfint. Söker Whitford, spelar med lite... små marginaler. Williams med en potentiell stil som stannade vid potentiell. Fitzpatrick, Michael Moore, faulas av Britt Torf som ådrar sig sin första foul för kvällen. Lika på 53 alltså. 21 lika var ju ställningen efter matchens första 10 minuter. 30-26 blev siffrorna i Uppsala favör i den andra korten. Straffkast då, Michael Moore. Studsa bollen två gånger och skickar i den första, det första försöket. Och så även det andra, 13 poäng på Moore. Som också står noterad för att en retur, tre fouls också. Dante Williams. Där inne till landsmannen Bridgeforth som skaffar sig utrymmet, men han får inte dit den. Istället tar Moore hand om returen, hans andra retur i matchen. Sedan vill han väl ha en foul med sig. Det är Bridgeforth som inte missar från det där avståndet. De har spelat där av Uppsala. Kan han ge topplaget Borås en kamp ända in och kommer istället poäng från Borås. Mycket snabb replik och en alley-oop minsann. Hilliard till Moore. Moore som inlett den tredje korten storstilat. Williams, Whitforth, en turnover. Och bollen till de svartklädda boråsarna istället. Marginalerna temporärt ned sig i alla fall. Moore har faktat sig nu så han inte drar på sin fjärde foul. Axel Nordström istället. Uppsalas viktigaste spelare. David hittar ut till Williams. På något udda position sett till vart han har figurerat tidigare i matchen. Söker en tvåpoängare men missar. Istället Marcus Tajus på en maskinen i Borås. Tajus söker, men det blir en turnover. Bridgeforth har Eriksson Hansson med sig bland annat. Bridgeforth väljer att lugna ner det hela. Axel Nordström. Dante Williams. Williams till Bridgeforth. Ryan i förnamn. Hur långt kan han komma? Och det blir ett tvåpoängsförsök. Och det blir två poäng. Bridgeforth är på 16 poäng då, trots att han har matchat förhållandevis sparsamt. Satt i bänk hela första kvarten bland annat. Han är nyligen tillbaka från skada, ska ses. Nimon Hilliard attackerar korgen med akkuratess. 14 poäng på Borås stjärnamerikan då, just nu. Ganska så stadigt flöde av poäng just nu. En bit in i den tredje kvarten, snart halvvägs av den. Williams söker en trea. Vinkant ut och bollen till Tajus. Tajus kommer långt, riktigt långt till och med, en foul på Williams. Uppsala-amerikanen står då på tre fouls. Straffkast att vänta. Williams ska få vila lite. Det blir lite vila för Williams, istället spel för John Imbia som matchats sparsamt här i kvällen. Och son till Efongo Imbia som är assisterande coach i Uppsala för övrigt. Marcus Tajus, lyckad import, snittar 20 poäng per match. Det var ett av de offensiva loken i det här
Boråsbygget. Axel Nordström mot mål. Han har haft en del dueller här ikväll. David tar vid. David söker en trea någon meter från linjen. Lyckades inte. Moore på språng. Fitzpatrick! Ett vackert samarbete där Borås fick det offensiva utrymme de behövde kort och gott. Moore släpper upp enkelt för Fitzpatrick som dunkar loss. 9 poäng gjorda för Fitzpatrick och då kommer en timeout från en fundersam Zlatan Hadziresic som ju fick kliva in i den renodlade headcoach-roll då Jens Tillman lämnade bottenlaget i mitten av november. Din Lindell som gjorde comeback under den här säsongen som står upp den längre av de två i vit t-shirt till lite till vänster aktiv i taktiksnacket första timeouten här i den tredje kvarten i Fyrishov där Borås har tagit över kommandot. David poängbäst i Uppsala 19, tätt följt av Ryan Whitford på 16. Mer jämnfördelat egentligen i Borås. Michael Moore 15, Inod Hilliard 14, Marcus Tajus 12. Returtagningsmässigt har Uppsala en gigant i Axel Nordström. 10 returer, 7 fler än bland annat Odin Lindell och kamraten. 8 returer på Marcus Tajus. Nu är vi igång igen, Uppsala i rött. De kunde skaka Borås hela vägen in. De ledde ju i vilket fall som helst med 4 pinnar inför den andra halvleken. Det kommer en offensiv foul. Mindre goda nyheter för hemmalaget. Den här situationen där vet vad de kunde islänningen Jakob Sigurdsson. Spelare i direkt foulnöd så här långt. De som har flest står på 3. Här kommer en foul som drabbar Ryan Bridgeforth. Hans första foul. Straffkast då för Michael Moore som har varit klart tongivande här i tredje kvarten och bidragit till att Borås vänt på steken. Borås var ju faktiskt i underläge efter den första halvleken. Moore fortsätter att leverera poäng. Sett över hela säsongen så snittar han ju närmare 18 poäng per match. Den är Michael Moore och han är, som jag var inne på tidigare, Borås främsta i returtagningen. Bridgeforth söker en tvåa och den sitter. Bridgeforth, vad hittar då Borås på? Sigurdsson, Ryan Fitzpatrick, Nimrod Hilliard. Hilliard, han har ju den här förmågan att trockla sig fram och hitta kreativa lösningar. Snabb i såväl tanke som handling, men där fick Borås inte riktigt att stämma i sin offense. Och således Uppsala spår. Med sin andra foul. Fitzpatrick ut och William Gutenius in för första gången här i den tredje kvarten. Gutenius som ju är tillbaka i Sverige efter en sväng i spanska andra divisionen. Han har ju svårt med speltid där de sista månaderna. Nu är han tillbaka i Sverige där han har gått om rutin. Kommer 2 poäng från India. Hans 2 första i matchen. Och så Hilliard och Marcus Tajus förstås och ingen annan. En annan vass Borås-amerikan. Fortsatt boll för gästerna.
Björn ska spela igen. Avlöser landsmannen Tajus på guardpositionen. Jag sätter bollen i spel på Jakob Sigurdarsson, trepoängsskytt av rang, och det visar han ju med tydlighet där. Jakob Sigurdarsson. Den har en viss anonym tillvaro här ikväll. Han är uppe på 4 poäng. Borås har roterat rätt friskt och med framgång. Många spelare som har levererat poäng. Men Uppsala ger ju Borås en rejäl match här långt, och Axel Nordström missar! Aj, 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 aj. Uppsala hade ju förstås mått bra, 2 poäng. Nordström skulle ju sätta den berömda pricken över i, men bommade alltså. Det är ju sånt som kan hända, hur klyschigt och tråkigt den kan låta. Sigurdarsson, men Nordström revanscherar sig. Nästan i alla fall, han var nära att ta bollen, ta en defensiv retur, istället åker han på en foul. Tufft för Nordström, som ju får ta ett jätteansvar i detta Uppsala. Han spelade ju hela matchen, bland annat senast mot Nässjö, 40 minuter. Även Odin Lindell gick i tuffa minuter, han bokfördes också för alla 40 minuter. Och en speltid då. Han blir straffkast för Sigurdarsson. Letar sig i det första skottförsöket i alla fall. Sigurdarsson. 14:e säsongen som proffs nu. Manja Jovanovic in i spel igen för Uppsala, nummer 14 där. Eriksson Hansson, Imbia, tar sig inside. Flyttar bollen bra. Och det är 2 poäng. John India, straffkast ska det bli för honom också. Foulen drabbar Jakob Sigurdarsson. Islänningens andra foul, Indias 4:e poäng. India som ju återvände under säsongen från BG Luleå i basketettan, där han snittade 9 poäng i närmare 5 returer och 2,6 assist per match. India med straffkasten då. Straffkastet snarare, var ett bonuskast eftersom han faulades i det skottet och liksom var 2 godkända hemmapoäng. Uppsala hänger med bra här, även om det är Borås som har tagit över befälet, och så kommer en till alley-oop och sedan en lång blick från Moore som attackerar korgen effektivt här. Det tog lite olyckligt där på Uppsala-spelaren. Det var väl gissningsvis inte med flite där. Hur som helst, Michael Moore har varit rejält vass här i den tredje kvarten. Varit högst bidragande till att Borås har vänt på det här i Fyrishov under den här tredje kvarten. David attackerar korgen, faulas av Simon Gunnarsson. Som ställer sig oförstående till det där. Gunnarssons första foul i matchen. Dawit med straffkast då. 2 till antalet. Ja, han står kvar på 19, men kan gå upp på 20 vid händelse av nätrassel här. Och nätrassel blir det. Men det är Borås som leder. Jakob Sigurdarsson som går i clinch med Dante Williams. William Gutenius går väl inside och krigar under korgen. Gutenius hamnar också där och han får bollen och han får i de 2 poäng han söker. 4 pinnar totalt sett för Gutenius ikväll. Slutminut, tredje korten. Uppsala kommer vara i underläge inför den fjärde. Det törs vi nog slå fast redan nu. Jovanovic flyttar ut den till Williams. Williams och Nordström. Hemma publiken undrar varför det inte blir en foul på Gunnarsson. Spel och går vidare. Kan Sigurdsson straffa Uppsala med 3? Nej, så blir det inte fallet. Uppsalas boll i offensiven istället. John Imbia får hur mycket utrymme som helst att skjuta en 3, men det lyckas han inte med. Fredrik Andersson som går in på den 9:e säsongen med sitt Borås, kommer in i spel.
får lyckan då till istället för att kommer in nummer 22, William Eriksson Hansson. Dawit byts ut för Uppsala, in i spel igen med garden William Eriksson Hansson. Här är en annan garden, Imur Hiljard spelar med små marginaler. Jovanovic är mycket nära att sno bollen från Gutenius. Borås har marginalerna med sig, och vad händer här då? Simon Gunnarsson omkull, och så även Emanuel Jovanovic. Just Jovanovic som drabbas av faulen. Jovanovic som värvades från AIK den här säsongen. Simon Gunnarsson, straffkast. Tre poäng gjorda då för Simon Gunnarsson. Och så fyra. Det var just fyra poäng han landade på i segermatchen mot Umeå senast. 91-84 där till slut för tredje placerade Borås. Alltså vunnit 11 av de 12 senaste matcherna. Hade en svacka i 90-delen ungefär på säsongen. Förlorade tre raka matcher, men det var ju synnerligen skarp motstånd också. Södertälje, Norrköping och Luleå närmare bestämt. Andersson, India söker en tvåpoängare som han inte får med sig. Marcus Tajus skjuter ett sista skott som inte landar där han hade önskat. Men hans Borås leder med 9 poäng efter en på det hela taget väl genomförd tredje quarter. De vinner ju den med 29-14. Uppsala måste ju svara med en mycket, mycket väl genomförd fjärde och sista quarter. Och de ska landa en mycket sällsynt fullpoängare. Det har ju endast blivit en enda under den här Uppsalas till mycket plågsamma säsongen. Den hämtar vi från den 16 oktober då Nässjö var på besök här, och Uppsala lyckades vinna med 91-78 till slut. Desto mer vinstrik säsong för Borås. 20 vinster på 28 ligamatcher i alla fall. När vi tittar till poängmakeriet, David alltigen poängbäst i Uppsala 20, tätt följt av Brian Bridgeforth på 18. Michael Moore, Borås främste, 19 poäng. Merparten av dessa har ju stoppats i här under den nu avslutade tredje kvarten, närmast bakom Nimon Hilliard på 14. Hilliard har även assisterat 7 gånger. 7 assist är han noterad för, kort och gott. I returtagningen där har Axel Nordström dominerat med eftertryck. 11 returer totalt sett har Uppsala profilen rivit ner. Marcus Tajus bäst på den fronten i Borås på 9 returer. Den sista avgörande perioden, för att citera matchspiken här i Fyrishov. Borås 9 poäng till godo och en tredje alley-oop i matchen. Samtliga har Borås stått för. Nimrod Hilliard visar prov på god offensiv split vision. Lägger upp för lagkapten Fredrik Andersson. Ger Borås en fin start på den fjärde akten här. Den landar på Simon Gunnarsson, nummer 11 där. Och det är ju då lika med 2 stycken straffkast som ska ombesörjas av hemmagängets Odin Lindell, som inte fått så mycket speltid här ikväll. Särskilt inte om man jämför med senaste Uppsala-matchen. Då gick han 40 minuter av 40 möjliga. Procentigt utfört av Odin Lindell. Vilket är
mot Uppsala. Är tillbaka då på den ruta de stod på inför den här fjärde kvarten, det vill säga 9 poäng bakom detta Borås. William Eriksson Hansson, garden, vrider och vänder men får inte iväg skottet i tid. Vad händer där då? Nordström håller på att hamna på Boråsbänken. Men Nordström och Borås gör det bra. John Inja gör det där strålande bra. Precis vad Uppsala behövde förstås. India gör så där. Två hemma poäng då. Reinhold Hilliard ska driva upp ännu ett anfall för bortalaget. Hilliard, härliga finter. India har svårt att hänga med. Hilliard är nära att sänka nya Borås poäng. Så blev inte fallet. Ringkanten räddar det rödklädda hemmalaget där. Axel Nordström. Jovanovic, slitvargen, söker korgen. Träffar den, men inte på det viset han skulle vilja. Istället Marcus Tyus. Tyus och Hilliard på guardroller då. De är svårstoppade. Tyus med 2 poäng. Ja, börjar tåget gå nu för Uppsala. Det är viktigt att de inte hamnar i några långt gående svackor, några långvariga. Då känns det som att offensivt mycket starka Borås kommer hugga direkt, ta hela handen och Uppsala ger dem fingret så att säga. David in i spel igen. Nyckelspelare i Uppsala. Det är ju det minst man kan säga. Max Nordström som nu hittar David som hittar en 3. Riktigt väl för Uppsala. Hans 53 poäng för kvällen. Fint förarbete från Axel Nordström. Men det är fortfarande Borås som leder. Marcus Tyus vrider och vänder. Hittar Fredrik Andersson. Tillbaka till Tyus. Tyus med 3 poäng den här gången. Utan positivt resultat. Axel Nordström mot Michael Moore. Den har vi sett förut. Nordström hamnar i ett tufft läge. Tappar balansen. Publiken lever ned. Det blir en foul på Odin Lindell. Där har ni ställningen. 8 poängs försprång för Borås alltså. Kan utökas ytterligare. Marcus Tyus ser till att så också blir fallet. Han är uppe på 14 poäng nu. Och 15. Marcus Tyus närmast från spel i Slovakien där han faktiskt gjorde sitt första år som proffs i Europa och han har ju onekligen visat att han trivs med basketen här. Han har varit en riktig profil i basketligan så här långt. En airboll från hans landsband Michael Moore. Då kan Uppsala krypa lite närmare. John Imbia har tagit för sig bra här under sista fjärdedelen i Fyrishov. Nordström och Bridgeford som är tillbaka i hetluften igen. Nordström har primärt varit framspelare här ikväll och inte minst returtagare. Det har han gjort bra. Bra returtagning också från Borås. William Gutenius, en foul. Uppsalas poängbäste spelare här ikväll är då uppe på 2 fouls. Bollen från sidan för Borås som jagar säsongens 21:a Victoria i ligaspelet. Michael Moore med de långa armarna. Här flyttas det boll bra. Gutenius ställer in siktet och levererar sin första 3 för kvällen. 7 gjorda på rutinerade William Gutenius.
Axel Nordström i farten igen. 2 poäng. Siffror, 10 poäng alltså. 12 poäng till och med. Jag ber om ursäkt. Vilket fall som helst. Uppförsbacke för Nordström och hans Uppsala. John Imbia. Hans sa fjärde foul. Faulna då på den unga Uppsala garden istället Michael Moore. Richforth tar hand om returen för hemmalaget och den där bollen når Nordström via Andersson till Gutenius. Och så Fredrik Andersson igen. Och så Michael Moore som spelar inspirerat. Får också fram den till Tyus. Och Tyus får den inte till Gutenius. Visst lever alltigen toppet för bottenlaget Uppsala att få till en skräll här denna fredag kväll. Faktiskt Uppsala som leder den fjärde kvarten med knapp marginal, 11-9. Nordström trycker sig fram, sätter William Eriksson Hansson i läge och sen blir det väl kanske lite för överkonstruktivt för att det ska bli ordentligt effektivt. Det byter i Borås, Fredrik Andersson ut och Simon Gunnarsson in, två riktiga Borås trotjänare med stort hjärta för klubben. Bridgeforth släpper över till Nathan David. David dribblar med framgång. Det blir en foul. Som tillskrivs Brian Fitzpatrick. David poängbäst i hemmalaget. Med straffkast. Var för övrigt den första foulen på Borås nummer 20 där. Brian Fitzpatrick. Sätter i alla fall det andra försöket. 24 poäng står han på just nu. Och som synes 8 poäng skiljer de båda lagen åt med lite drygt halva den sista kvarten kvar. Nimrod Hilliard tar sig in och hittar lösning igen. Fitzpatrick till Tyus, amerikanskt samarbete. Mynnar ut i en fjärde foul då på Uppsalas Dante Williams. Som med det sagt är lite illa ute i det här läget. Nimrod Hilliard. Förstås. Fitzpatrick, Moore och... Så när en trea. Bridgeforth jobbar bra i defensiven. William Eriksson Hansson och Axel Nordström. Där får han till dunken. Han bommade ju faktiskt en sådan lite tidigare här. Framspelningen från William Eriksson Hansson. Han har samarbetat bra under stunden här ikväll. Och då kommer en timeout från coachen Henrik Svensson. 14 poäng för Axel Nordström här ikväll. Som har en del att prata om. För detta Borås som utmanar där i ligans tabelltopp. Södertälje, ledande svenska mästarna Norrköping och för all del också Luleå. Där har ni ju topp 4 så som det ser ut just nu. Borta match härnäst mot ett lag som ändå ligger där och lurar strax under topp 4. Femte placerade Jämtland tog emot på onsdag. Kvällen dessförinnan har Uppsala en fin utmaning igen här i Fyrishov och regerande mästarna Norrköping hälsar på. Men först och främst då ska
Ett 90 poäng delas ut här ikväll. Uppsala har hängt med bra. De ledde ju faktiskt med 51-47 efter första 20. Men en stark tredje quarter från bortalagets sida då gör att det är de som fortfarande leder den här matchen. Marcus Tyus. Nimon Hilliard söker Moore eller möjligtvis Fitzpatrick. Ja. Fasit är en mindre bra lösning från Nimon Hilliard. Dante Williams står på 4 fouls. 8 poäng också, en retur. Ingen assist så här långt. Axel Nordström har varit assistark här ikväll. Dawit har varit poängstark. Och returen hamnar hos Dawit som på ett nytt försök och då sitter den. Ja, kan Uppsala ge detta Borås en match ända in? Och det återstår att se. Spel igen på Uppsalas planhalva då. Ja, publiken lever med. Känner att det finns hopp om att få se en mycket sällsynt Uppsala seger. Hilliard testar. Fitzpatrick konstaterar där. Borås vinner tillbaka bollen. Hilliard hårt ansatt. Lägger över till Marcus Tyus. Hilliard igen. Hilliard tar sig inside. Hittar ut på till slut Fitzpatrick. Ringkanten och Axel Nordström stärker i turtagningen igen. Uppsala med möjlighet att komma ännu närmare då. Mittan Dawit förstås inne. William Eriksson Hansson. Axel Nordström söker en trea. Och en foul på Simon Gunnarsson. Fjärde foulen på Simon Gunnarsson. Då får sätta sig på bänken in istället med veteranen Jakob Sigurdarsson i ett intressant läge med endast 3 minuter kvar då av den fjärde kvarten här i Fyrishov. Dante Williams, kroppsfintar, söker nya poäng och det kommer. Två poäng sänker han i det här läget. Och endast 2 poäng just som skiljer de här båda lagen åt. Uppsala är nära Borås, men där presenterar sig på nytt Marcus Tyus. En tung trea, hans 18:e poäng för kvällen. Men än finns hopp för tabelljumbon från Uppsala. Nordström hårt pressad av Moore. Bra jobb där av Borås-amerikanen och då går ju förstås bollen över till gästerna i det här läget. Så ett försök Michael Moore, men den seglar inte i. Bridgeforth, den långa gänget, tar hand om det turen. Med endast som synes 2 minuter kvar, men det kan ju vara en smärre evighet till basket å andra sidan när matchen är så pass jämn och Bridgeforth får möjligheten att dunka. Amerikanskt samarbete, Williams till Bridgeforth, båda går tillbaka i kvällens match alltså efter en mindre skade från Varo. Endast 3 poäng skiljer lagen åt, nu är det endast 5 poäng. Endast, nu är det 5 poäng ska jag säga. Michael Moore, en av de bättre i Borås här ikväll. Och timeout då, från hemmalaget. Som leder den fjärde kvarten, vilket har bidragit till att det ser ut att kunna bli match ända in på matcher. Samtidigt kan du se via hemsidan spelplay.se den här säsongen. 3 matcher på SPL-menyn på här sidan här ikväll. Södertälje, Nässjö, Vätterbygden, Luleå. Efter matchen här så ska ni förstås få siffrorna från de matcherna. Resultaten alltså.
stunden nära då. Poängen ska fördelas. Det är Borås som leder. 5 poäng. 90 mot 85. Men Uppsala ska ju ha all heder för sin insats här ikväll i ett till synes fullkomligt hopplöst läge när man har spelat 28 ligamatcher och gått ut som förlorare från 27 av dessa. Endast en seger. Men det finns alltid en topp om den andra. William Eriksson Hansson som får stort förtroende i det här läget. Spännande framtidsnamn här, nummer 22. Nu lever Uppsala far i Dawit. Skjuter för 3 poäng och han lyckas. Det har varit kolossalt nyttig för Tavelljumbon här ikväll. Har ju haft sina skadebekymmer den här säsongen, men nu kan han spela och då visar han vilken tillgång han är. Och publiken lever med. Vad hittar då Nimor, Hilliard och Borås på? Hilliard skjuter själv och då sitter den. Ja, det är det han är värvad för, att leverera på beställning, och det får man ju lugnt säga att han gjorde där. 17 poäng för Borås nummer 4 i kvällens match. Och nu börjar goda råd bli dyra. Britfors tappar bollen och vad blir det då av det där? Foul på Brian Bridgeforth. Tungt väl för Uppsala. En offensiv sådan då förstås efter den här situationen. Och han hamnar mellan Michael Moore och Jakob Sigurdarsson. Sigurdarsson går omkull. Ja. Ja, en knuff. Det minnar ju då ut i straffkast för Borås. Ja, går tåget nu för Uppsala. Det återstår ju att se. Första skottförsöket seglar i från veteranen Jakob Sigurdarsson. Och så även det andra. Och timeout. Ja, vad ska Uppsala göra? De gör vad de kan i alla fall. 7 poäng skiljer lagen åt med mindre än minuten kvar att spela här i Fyrishov. Innan dess i helgen kan ni gå titta på våra damer. De spelar mot Mark. Poängbörsen då. Nathan Dawit starkast i Uppsala. 29 fina poäng. Brian Bridgeforth 22 och Axel Norsen 14. Där har ni topp 3. Motsvarande Borås. Michael Moore 21. Marcus Tajus 19. Nimo Hilliard 17. Ja, den där namnen har ni hört talas om tidigare den här säsongen. Ni som har följt den svenska basketligan och Borås. Returtagningen. Där har matchen sin kung i Axel Nordström på 13. Närmast bakom Tajus i Borås på 10. Nordström och Hilliard väger helt lika när det gäller assist. 9 assist vardera. Kort och gott. Den lagmässiga returtagningen, där ser vi ett visst övertag för gästerna. 38 returer mot Uppsalas 33. Övrig statistisk kuriosa. Ja, 6 stycken steals för Borås att jämföra med 5 för Uppsala, och det är ju på hela taget en jämn batalj det här, kanske jämnare än vad gemene basketkännare hade trott på förhand. Toppen mot botten. Det skiljer ju 38 poäng mellan Borås och Uppsala. Ja, en het situation. Fredrik Andersson var omkull Nathan Dawit. Det var en mindre bra repris det där. Men fortsatt boll för Uppsala. Spelet igång igen. Men ja, det händer en del. Vi gör ett nytt tappert försök då. Vid bollen Axel Nordström. Ja, nu måste ju Uppsala få snabb utdelning. Dawit, mycket duktig skytt här ikväll. Men den här gången resulterar inte. Och
Det gick då med Brian Bridgeforth som tar sig för det baksida lår. Ja, intensiv avslutning på matchen. Där går hemmalagets i viss mån blonderade amerikan vitt pannband om kull. Han har gjort en bra match, den är Bridgeforth, 208 cm, användbar på flera positioner. Så att han kan bli en tillgång när Uppsala ska ta den här säsongen i land. Hemmalaget plockar in Nemanja Jovanovic istället. Och ja, det blir ju straffkast av det här då efter den där offensiva foul-situationen. Ja. Mycket talar ju för att Borås till slut ändå kommer vinna den här matchen. Det ska ju mycket till. Det ska ju till någonting riktigt spektakulärt rent av för att det ska bli någonting annat. William Eriksson Hansson lämnar över till Dawit som gör det där mycket bra. 31 poäng som sagt. Får han en foul också. Hans tredje blir det väl. Också nya straffkast. Marcus Tyus. Borås främste poängspelare sett över hela den här säsongen så här långt. Andra dit även den. Ja, Borås kommer vinna. Frågan är om de kommer gå upp på tresiffrigt ikväll. Det har de gjort i nästan hälften av matcherna. Axel Nordström framfusig tippar i två tröstpoäng för Uppsala som ju ger Borås en ordentlig match. Men det räcker inte hela vägen in. Och dessutom en foul på William Eriksson Hansson. Och så straffkast igen. Som onekligen sätter sin prägel här på sluttampen. Nimrod Hillard vid straffkastlinjen. Borås skriver än en gång den här säsongen upp på 100. Och där har de tangerat noteringen när de mötte senast i mellandagarna. Då landade ju Borås på 101 poäng. Man är på 184 här med Boråshallen. Men Uppsala putsar till siffrorna något. Ni känner igen det hela. Dante Williams med ett fint distansskott. Ni känner igen det hela. Uppsala kommer till avslut och kort därefter måste de chansa och då begår de fouls. Och så blir det nya straffkast och så blir det nya Nimrod Hillard poäng. Borås kommer vinna, det kan vi slå fast. Men det satt hårt inne. Det ska understrykas. Det är färdigspelat i Fyrishov Uppsala. Borås topplaget vinner planenligt till slut med 8 poängs marginal till slut. Uppsala kämpade slet, gjorde vad de kunde och det visade sig räcka en bra bit trots allt. Men Borås bredd och kvalitet betalade av sig till slut. Marcus Tyus poängbäst till slut i Borås som han ju varit så många gånger tidigare den här säsongen. Nimon Hillard och Michael Norrlands männer får 21 pinnar vårdera. Nitan David, en stor plusvariant i hemmalaget, hela 31 poäng. Ett flertal tre poängare sänkte han ju i den här matchen. Vi ska alldeles strax titta till resultat och tabell. Vi kan konstatera att detta Borås under coach Henrik Svenssons ledning bärgar sin 21:a seger den här säsongen. Och biter sig fast i tabelltoppen. Det handlar ju mycket om att konservera formen så gott det bara går för detta Borås. Och positionera sig inför det kommande SM-slutspelet. Ja, det här blev ju då faktiskt den 12:e vinsten på
de 13 senaste matcherna för Borås och den femte på raken. Ja, Nässjö kom i kapp gjorde de ju inte. Det var ju 17 poängs marginal vill jag minnas där halvvägs. Men Södertälje vann plan enligt hemma mot Nässjö i Täljehallen. Och det verkar kunna bli, vi får väl se, en praktskräm i Kongen Vätterbygden gästas av guldkandidaten Luleå. 9 poängs ledning i talande stund ska sägas för Vätterbygden. Spel i den fjärde korten där alljämt. Och här har vi då tabellläget. Vi delar ut 2 poäng till Borås som sätter lite press på Norrköping som ju möter Köping på bortaplan imorgon. Uppsala kvar där på jumboplatsen där de ju har legat hela säsongen. Och vi ska ju förstås även blicka lite framåt. Vi har ju två ytterligare matcher som syr ihop veckan vad gäller herrarnas basketliga. Köping mot Norrköping i morgon som jag nämnde, och Luleå får hålla sig kvar i Smålandstrakten. De är ju på besök i Husqvarna sporthall i talande stund på söndag. Vi ger dem sig till Nässjö för ny borta match. Och för de här båda lagen, Uppsalas nästa match spelas ju den 12 februari, det vill säga på tisdag nästa vecka då Norrköping kommer på besök. Nytt topplag väntar då alltså, och för formstarka Borås då väntar ny borta match på onsdag i nästkommande vecka då Jämtland tar emot. Ja, det var allt vi hade att bjuda på här från Fyrishov i Uppsala. Borås vann till slut 103-95 borta mot Uppsala. Vi som arbetat med den här produktionen, däribland jag och Rickard Jansson, tackar för det visade intresset och önskar er en fortsatt trevlig helg. Sändningen presenteras av